Blink, blink. Tycker inte du Michael Jackson är helt underbar? Nej, han är inte den bästa precis. Darin. Förlåt, vad sa du? Vilken stor sten, Shrek. Jättestor, Åsa. Jag vet. Åh, kolla bruden, grabbar. Kom. Jag har ingen brud. Jag gillar inte den här låten. Men byt då! Är inte det här soundtracket för My Little Pony? Va? Vink, vink. Det här var inte monstret jag ville ha. Vargen åt upp den. Du ska bli så snurrig. Shrek. Ja. Du. Tandkräm, Shrek. Tandkräm. Och Shrek, bara så du vet så finns det lukta gott piller du kan köpa på apoteket också. Apoteket. Aj. Var ligger apoteket, prinsessan? Vad? Jag vet var den ligger. Oj. Borta runt hörnet och borta vid 7-Eleven. Och på din huset. Du. Prutt. Snurr, snurr, snurr. Nej, här var den inte. Det kan inte bli sämre i alla fall. Shrek, jag ångrar mig. Det kunde du visst. Oj, det är mycket tomatsoppa. Sexy, Shrek. Ganska sexy. Både lässvårigheter och tics. Jag gillar dig ändå.